Inledde mittperioden i powerplay, men de behövde bara 37 sekunder innan 3-0 kom. Magnus Nygren med sitt 8:e mål för säsongen och 6 av dem i båset, och då var det dags igen. Magnus Nygren tvåmålsskytt när han satte 4-0, men det var irriterade Rögle-spelare efter målet och Rickard Lindner, som ni ser här framför mål, fick en klubba i huvudet strax där innan.